How many did you get to bread? Put some of it. I need to have a little bit of work here. That's what I was going to ask about for. Los amigos, ¿verdad? Jag har Playstation Store. Och så 15 kronor. Det är 15,50. En lilla barnmobil. Stor här alltså. En större. Lampor här också. Det låter buss. Jag hade handlat grejer här. Här blir det stora barn och hundbarn och hund. Stora barnmaskin. Jag fick en fin färg. Blåa och gröna här. Metallic. Så ramp här som man kan komma upp här på. Ska ta bort lite träd här. Och köra med den här träflisen. Sådär. Den står här va? Får också göra video på. Kör med den här träflisen. Står här. Flismaskinen. Så borde det... Oj, ta bort lite träd där. Fina färger. Metallic. Han är klar. Klar nu. Är klar nu. Ah, här är sänk. Här blir man. Okej. Nu får man hänga här. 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 Stor den här alltså. Stor den här alltså. Så man lilla. Ska försöka med den stora här också. Han har börjat styra här kanske. Han styr den här sagt. Får jag använda ratten till.
那是我说，三个路，那个路不能走的，那是那是，三个上面什么？三个黑位置的呀？说啥的？别的啥子嘛？Största maskinen. Jag skulle också ha moddat mig. Moddat mig. Bara maskinen. Gläsbara fastän. Gräsbollen fastnar hos. Händer. Gräsbollen fastnar. Gräsbollen fastnar. Kan få mig upp den här gräsbollen om den här. Äntligen har hon upplevt. Det är bajsen ut ur bollen också. Den lilla barnmaskinen är också bra. Det är bra att ha en lilla barnmaskinen också. Den här missar. Här missar jag gräs. Så här går det då. Så här lilla samla ihop. Kan jag använda traktorn och samla ihop gräsen? Traktorskopan bara skruva. Det här går att samla ihop den här lilla gräsklipparen. Samla ihop den med den lilla gräsklipparen. Lugnt. Han som är kvar där och samlar ihop den lilla gräsklipparen. Gruppen. Så är kvar där. Så blir kvar där med den här lilla gräsklipparen. Okay.
dürfen Helden fahren, wenn es so singen. Tschüss, Swinger, Swinger, Special Heavy, Swinger Heavy. Swinger, Heavy. Bajsar. Bajsa. Svinga förbannat fan. Svinga helt. Slå styra här rakt. Särskilt svår att styra här rakt alltså. Stark traktor. Späng med fan, då vill jag visa. Kör rakt. Fast en bara en gräsbara. Gräsbara fastas. Mitt läge för oss. Ligger mitt läge där gräsbara. Ta med mig då. Så sakta med det här igen. Det är ändå gräset jag ska samla ihop med den där gräsklippen. Lilla gräsklippen kan samla ihop. Det är ändå gräset. Automatiska barlastare. Lasta på barna. Och så ser jag det här honung också, här honung. Här honung ser jag. Här palm med honung ska jag sälja. Jag har gjort väldigt ofta den senaste tiden. Ja!
som är hoppat gräsen och lägga en gräshög. Så får jag köra över gräshögen på banan. Jag kör 10 bollar på den dräkten. Oj vad den bajsar, oj vad den bajsar. Tralalalala. Missar lite så gör jag ingenting. Har den här gräsklipparen med sig gräsuppfång. Jag kan använda och samla upp den här. Samla upp resterande gräs med och tömma ut den här malmaskinen på utan sugga upp den. Tåsiga. Sväng här. Traktor svänger med den så det är så. Jag gör så. Hämtar jag. Banan ligger i vägen. Gräsbal! Ligger mitt i vägen. Så tar jag den också. Så tar jag den också. Smart! Duktigt smart! Så fast med gräsbalen. Släpp bollen.
Marian. Nu, Så det är mycket mindre än andra. Släpp! Bajsa ut! Bajsa ut där, bajsa ut. Bajsa ut där. Så där, skylt redan till vägen. Där ska vi inte stå. Det ska inte stå där. Så där. Här ska jag fånga upp det här gräsklippet. Så bara ihop det. Så att så, vi ska stänga av den här vinden här. Så att vi inte i så fall spelet kraschar. Fin färg. Samla ihop allt gräs som ligger i det här också. Och bara det också. Bara det också. Där har jag lite gräs kvar. Där ligger lite gräs. Det ligger gräs här. En bal på väg ut också, ser jag väl 71% gräs inuti där. Ta här på. Så här. Skicka in det fick jag också. Sen det går att köra här. Det gick bra. Det gick ju bra, jag följde också. Jag får glömma. Vi ser vad det var. Fina ögon. Gräsbarn.
Oopsie. Sigurado. Sigurado. Sigar. Sigar. Bite out! I fell open there at first. For fixer. Fixer Esther. I guess keep off. It's an open gas work. So the dog can be used. Det här är träflis. För en annan video. Sänk pickup och slå på. Så nu samlar den bara upp gräs. Jag har vete här i silon som säljer bort. Sen funkar den här. Ja. Slå upp allt gräs. Så jag ska få fortsätta med det här.
get out of here. What about Tambana? That's so making a gas in Hazard. So I have a little of a rock plant, so I can really get gas in. Yet, unrealistic making gas in Hazard. And that's a puppy. Cierra de flujo. More phrase, I guess. Thanks, everyone. Fullt rätt. Innan den här videon är upp och jag laddar upp den också. Först när jag slipper in den här efteråt. Sen kommer jag att sova så jag ser astrött ut. Så det blir precis jag.